Hej, jag heter Jessica Nilsson och är novellist, författare, konstnär, fotograf. Jobbar med administration och marknad och tycker att det är väldigt roligt att vara kreativ på alla dess möjliga sätt. Just nu så är det skrivandet som ligger i fokus och jag har idag 4 novellsamlingar bakom mig och 7 på gång nu med de 7 dödssynderna. Så det är roligt. Jag har fått i uppdrag att fotografera eller filma mig och min bokhylla. Och jag har inte bara en, utan jag har mina böcker utspridda lite här och var i mitt hem. Så jag tänkte att vi börjar här och så rör vi oss vidare helt enkelt. I den här bokhyllan bakom mig så har jag har mina novellsamlingar som jag är med i där. Jag har en gåva från min mamma. Hon har vikt ihop ett hjärta av en gammal bok som hon inte längre vill läsa. Väldigt vackert tycker jag. Lite fint vad man kan göra med böcker. Jag har mina fotoböcker som jag har satt ihop av mina bilder. Jag har väl, skulle väl behöva göra kanske 20 gånger så många om jag skulle få plats med de bilder jag tycker om. Men så är det. Här uppe har jag lite lyrik. Tycker om lyrik väldigt mycket. Läser tyvärr inte lika mycket längre, men har gjort tidigare och har också skrivit lite lyrik. Spännande. Alldeles för smal nisch. Det borde fler tas till sig. Men vi rör oss vidare uppåt i huset till nästa samling. Nu har vi kommit in i min garderob där jag också har lite böcker. Varför har jag böcker i min garderob? Jo, för att jag har en tom hylla och det började väl med att jag ställde in några böcker här för att jag visste inte riktigt vad jag skulle göra av dem och sen har det blivit fler. Men det här är mina böcker, dels som jag har läst och dels som jag är på gång och ska läsa just nu. Väldigt sugen på Åsne Seierstads En av oss. Tycker att det kan vara trevligt med en skildring om vad som hände i Norge. Saltad nota är också en sån här bok som jag ska ta tag i. Senaste boken läst här är Det krävs 1000 vackra ord av Rosmarie Bolöv, som var en fantastisk liten historia. Måns Kallentoft har jag också lite stor lust att läsa. Men vi rör oss vidare till nästa bokhylla. Nu är vi faktiskt inne i gästrummet där barnen har fått för sig att de vill sova. I den här bokhyllan ligger därför många av deras böcker som vi läser. Jag tycker att det är oerhört viktigt att läsa för barn. Man ger dem ett språk, man ger dem möjligheten till att lite empati kanske. Att man kan känna in vad andra tycker, känner, upplever på ett sätt som man kan resonera kring efteråt. Just nu läser vi Emil, tycker väldigt mycket om Astrid Lindgren. Nalle Puh är också en favorit, tycker väldigt mycket om Mumintrollen. Ja, och sen så har jag ju favoriten från Dag Örlund, Skriv din bok och sälj den. Den ska jag grotta ner mig lite extra vid något tillfälle. Ja, nästa bokhylla. I min bokhylla i vardagsrummet har jag samlat lite uppslagsverk. Det är allt från familjens läkebok till trädgårdens bästa tips till böcker man kan sätta sig i soffan med och bläddra i en stund. Titlarna där är följande. Det är lite blandat, både barnböcker och vuxenböcker. Sa jag att jag älskar böcker. Jag har jättesvårt att göra mig av med dem, men har faktiskt lärt mig att göra det på sista tiden och ger bort det mesta jag har läst. Det är också trevligt att få böcker och ge böcker. Tack för mig!